afternoon. Welcome back to my channel. Dito kami ngayon sa bahay nila ni Jenelly, kaibigan ko, kasi Midsommar. Yeah, so party here. So, yoho. Kain muna kami. Bago mag-start yung party. Kunti lang yung dumating. Hindi na yung buko. Ganito kasi sila lalagyan ng bulaklag. Ayan. So, ayan sila. Panoorin kami kumain. Kuya, let's eat adobo. If anybody needs mayonnaise, we have it down here. Thank you. In August, the 12th. Do they have anything interesting down there we don't have? Jag har faktiskt fått med mig en massa utbildningar som lyckas, men så poppar båda dammar.
Sa kumain si Kim Tan. Guys, welcome back to my channel. So, dito kami ngayon sa labas kasi magsayaw kami. Ayan, yung asawa ko, oh. Ayan, nakasyukla na kasi yan. Now, Emil is ready to dance. Yeah. Hey, bring PS out, bro. Hello. You hobby? Oh, we know. Oh, we know. Gubbarna svisa och vad gör gubbarna? Jo, de lägger in en stor skrämmerisa. Och får vi nå, och får vi nå, och sjunga gubbarna svisa. Så här gör gubbarna vad de har tjugo. Var de sitter och har tjugo. Och får vi nå, och får vi nå, och sjunga gubbarna svisa. Sotarens visa, och nu ska vi göra rent i skorsten. Skrämmerna skrämmerisa. Rövna ska över isen. Och får vi nå, och får vi nå, och får vi nå, och sjunga vagens visa. Skomakars visa, och nu blir det svårt, för nu ska vi stå på ett ben och så ska vi ta hammaren i hand. Och vi nå, och sjunga skomakars visa. Ja, inte för jag tror att det finns några grinolar när jag ser det här, men vi försöker med grinolers visa nu. Och rövna ska över isen. Rövna ska över isen. Smuggrödorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej svansar har att de. Ej öron, ej öron, ej svansar har att de. Kåakaka, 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 kåakaka.
Och andra versen, då brukar vi sjunga om små grisarna. Små grisarna är lustiga att se. Små grisarna är lustiga att se. Vårt öron och svansar hava det. Vårt öron och svansar hava det. Åh, nöff, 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 åh, nöff, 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 åh, nöff, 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 nöff. Ja, vad bra. Det var alldeles utmärkta grodor och grisar. Hur var det grisarna let nu, hörni? Ja, bra. Men nu ska vi dansa små fåglarna. Kan ni låta som små fåglar? Den som jag räcker handen till, han får mitt unga hjärta. Nu kan jag bara... Guneta, guneta, gunet. Oh, ada. Guneta nanti. What? Why is so slow? Kuyawat imbin to ane imbin. Lagi? Bimbing atin. Hinay na to kay mas mahayang ba. Ani kabalik. Unsa na man be? Wala ko nagtugoy kabaw. Kamayng batang kabaw. Atay, gawa pa kay nga basket ra pisa ito. Yes, and Philippines, you guys. There are pinning on a wooden ship.